Det här som detta handlar om är också en form av samverkan. 2007 bildades något som heter Nationella Viltolycksrådet, som tidigare hette Trafiksäkerhet och eftersök i samverkan. Och den organisationen var då Älvsjöbefolkningsföreningen med. Men man har hoppat av nu på senare tid. Men regeringen gav ett uppdrag då till olika institutioner och myndigheter att dra igång det här nationella viltolycksrådet 2007. Och man gav då polisen ansvaret att vara samordningsansvarig för det här. Och här finns det ett antal medlemmar här som ni ser i den här organisationen då. Som ska samverka genom att jobba med de här olyckorna och komma med idéer och ta hand om olyckorna praktiskt. Och när det gäller det praktiska hanterandet här så är det ju då Jägarförbundet och Riksjägarna som sköter mycket av arbetet som vi kommer att prata om. SOS kom ju naturligt in eftersom man ringer 112 och talar om att man har kört på ett vilt. Så därför är de med. Skogen är med för att det har ju betydelse att man sköter sin skog och hur mycket vilt vi kan ha. Det är också LRF med. Vägverket är ju då en aktör när det gäller det här. NTF och länsstyrelsen har kommit med. Några pratade om Banverket tidigare vid lunchen att de kanske inte är så duktiga på det här. De kommer med på ganska sent, men de håller på att jobba sig in i organisationen med att de ska ju också anmäla sina viltolyck. Där finns ju då problematik kring att man inte får beträda banan utan att Banverket är underrättat. Och man förstår det om det kommer ett extra tusentåg. Jag för mig det är 55 sekunder så att de går ganska tyst och då har man inte mycket chans att man behåller sig och upphåller sig till deras räls. Den här sidan kan ni gå in och titta på om ni vill lära er någonting om det här med viltolyckor och de här organisationerna. Det är bara till att leta upp den. Jag skulle prata om vad som händer efter olyckan. Jag tänkte berätta lite grann vad som finns här så att säga, innan vi tar den biten om vad som händer. Här finns då först en bit som är en eftersöksorganisation och det är där jägarna ställer upp och är det så att ni skulle åka ut över vägen och se någon kille som går ut sån här väst så är det inte våra eftersöksjägare. Vi har ungefär 6000 i landet som jobbar med det här för att ta hand om viltet. Jag känner igen en del ansikten som är aktiva i det här länet. Och här har vi ungefär 260 i den här länet som jobbar med det här. Jägarna tillhandahåller då kontaktmän som vidarebefordrar det här samtal som kommer in till polisen. Till jakträttsinnehavare och markägare. Behöver då de hjälp med att leta upp det här skadade viltet som är en av hörnpelarna i det här nationella viltolycksrådet. Man ska förkorta djurens lidande. Därför vill man snabbt ta in anmälan om olyckan och man vill snabbt få ut folk som
ta hand om och avliva de här skadade djuren, eller kan söka upp de skadade djuren. Och om de inte ligger döda kvar på platsen, vilket de gör i många fall, speciellt när det gäller rådjur. Så det är den biten som fungerar. Sen så finns det då Vägverket som ska få svara för det förebyggande arbetet idag. De har exempelvis synpunkter när ni pratat om man ska sätta upp bildstaket och man nu har den lönsamheten att sätta upp dem på viss sträcka. Man bygger passager för utter och grodor och klövvilt. Det finns massa olika idéer inom Vägverket. Man gör till och med öppningar i viltstaketet med sensorer som läser av om det kommer något vilt och så tänds varningslampor som man håller på att experimentera med. Det finns mycket sånt här som man håller på med och man kan tänka till, och det är bara till att lämna tips om man har någonting. Man har ju som alla organisationer satt upp något övergripande mål för den här verksamheten i Nationella Viltolycksrådet. Det låter tillbaka att man ska viltolyckorna ska minska så att människor inte dödas eller skadas, allvarligt djurs lidande ska minska. Tanken är då att på 2007 års siffra så 2018 ska man ha halverat de som dödas i samband med viltolyckor. Ett mål man har satt upp här då exempelvis. Då får man väl se om man lyckats med det då. Och det finns ju olika sätt att lyckas med det. Det kan ju vara få bättre bilar, att vi anpassar hastigheten, att vi får mer information hur vi ska bete oss, och man kan reglera viltstammarna eller man ska reglera miljön kring vägarna. Det är mycket man kan fundera över. Det som då orsakar att polisen får en del arbete, så är det det här som jag har tagit fram för länet här då, men jag har pratat tidigare om fått siffrorna för hela Sverige då. Jag ser nu de antal olyckor som hände de senaste 3 åren i länet då. Och som ni ser så har det varit lite upp och ner då. Och lite mer 2006, lite ner 2007 och sen upp igen 2008. Det man kan notera här då är ju att vi har fått in hjortolyckorna i länet. Vi har både dov och kronhjort som händer varje år. En nyhet i fjol att vi har lodjursolycka. Här har vi också lyckats spåra att vi har lo i länet. Det är en nytt problematik för en eftersökjägare att fundera hur man ska spåra upp rovdjur. Vi har ingen kultur på det här nere, men uppe i Norrland har man ju det. Exempelvis har vi ju då vargföryngring i Västra Götaland, och det är ganska nära att trava hit ner till det här länet för varg. Om ni tittar här lite grann på 2008 så ser ni då att det har skett någonting när det gäller älg och vildsvin. Vildsvin har då för första gången passerat älgarna antalsmässigt i det här länet. Det är alltså fler vildsvinsolyckor än älgolyckor. Och så ser kurvan ut för vildsvinsolyckorna i länet här då sen 2000. Den har varit sakta stigande hela tiden förutom 2004 av någon anledning då gick den ner. Om det var att det var någon svår vinter eller att man jagade mer, det vet jag inte.
Men däremot kan man ju, gjorde jag notering att under våra stormar 2005 och 2007 så gick älgolyckorna ner kraftigt i februari. Och det tolkar jag som att det fanns ett gott om mat, viltet behövde inte röra sig. Och då tycker man att man kunde tänka till inom olika näringar att man kunde uppehålla viltet lite mer i skogen än på vägarna. Så kunde man minska olyckorna. Man har ju pratat om att man nu ska köpa älgen i 70 eller man ska köpa på den i 140. Det är en smaksak. Jag kommer ihåg, jag hade ju glömt att ta med mig en overheadbild. Man säger på Vägverket eller så att man håller 90 km/h och får se en älg 50 meter från sig, så har man fortfarande 70 km man kör på älgen. Man hinner inte göra mer.